på. Sen tar jag tillbaka. Den går inte igång varje gång. Den, nu rör det sig inte ens bollen. Mm. Nej, det gör inte det. Utan. Du får jättegärna röra våra nallar vi har här. Nu rör sig bollen, men den spelar inte. Precis. Ska du sparka bollen till mig då? Eller ska du röra nallen? Vi ser att du är på bollen lite. Vi har då en... Skjut bollen till mig. Jag har ställt en kamera där. Bra! Kom närmare den. Titta! Vad du närmare är. Du kommer ju mer spelaren. Var den rolig? Så. Ja. Ska du sparka bollen till mig då? Eller ska du röra nallen? Jag ser att du är på bollen lite. Vi har då en... Det går. Ja! Ska du sparka bollen? Känner ju, du är ju lär här. Ja, det blåser ingenting här. Jätteduktig. Ska du pröva något annat utav våra lampor nu då? Ja.